Vasavind bygger en stor park strax utanför Hammerdal. Vad finns det för möjligheter för det lokala näringslivet? Ja, det var lite grann det här som presenterats idag på seminariet med dels mer logi och mycket servicetjänster och att personal mår bra som jobbar här uppe på olika sätt. Människor ställer ut andra krav idag kanske än stora infrastrukturprojekt förr i världen. Vi är ju igång idag och det är många lokala företag som är med i det här just nu. Mycket kunnigt folk som har varit beredda när vi har satt igång. Vi har rollen att vi kan hjälpa till företag som behöver finansiering i bank eller andra kreditinstitut. Och där säkerheterna inte är tillräckliga. Och det viktigaste i det här det är att det personliga borgensåtagandet hos företagaren minskar. Och därmed riskexponeringen mot sin egen privata ekonomi och familjens ekonomi. Risktagandet för banken minskar väsentligt. Och vi har dessutom fått en återförsäkring hos Europeiska investeringsfonden. Alltså 28 riksbanker i EU återförsäkrar vår garanti, vilket innebär att det är ingen förlustrisk alls på 90% av lånet. Om du skulle ge tips till svenska företag som vill in i vindkraftsbranschen, hur ska man göra? Vad är viktigast att tänka på? Ja, jag tror det där måste bli känt med branschen, bli känt med aktörerna som är där och försöka finna ut vilka behov är där. För det är klart, i Sverige har man ju jobbat med vindkraft väldigt länge. I Norge har det varit lite kortare tidsperioder. Så i Norge är det kanske lite större öppnings- eller möjlighetsrum framdeles. Men jag tror det där måste försöka finna ut vilka behov finns nu och vilka möjligheter ser man i förhållande till vilken... Ja, vilka komparativa fördelar har man som bedrift då? För som i Norge så tror jag vi framdeles manglar ganska mycket erfaring med drift och vedlikehåll av parker. Så alla parkerna våra är ganska nya eller under utbyggning. Och där vill jag tro att svenska firma har en fördel in i det norska marknaden i alla fall. Vad kan Windcluster Norway hjälpa till med? Windcluster Norway, vi kan hjälpa till med att vara ett bindeledd med att finna kontakter, finna goda partner, komma upp med information om marknaden. Så det är egentligen bara att kontakta oss. Vi tar gärna en prat för att höra om vad är det man är ute efter. Och så kan vi försöka finna aktuella samarbetspartner, sätta upp möten och vara ett bindeledd emellan. Så det är det viktigaste jobben vi gör. Du är en av de nationella vindkraftssamordnarna, 4 stycken finns det. Vad är din roll? Min roll är att underlätta samspelet mellan vindkraftsprojektörer och myndigheter på olika nivåer. Hur kan det se ut? Hur kan det gå till? Ja, det handlar om det kan komma en förfrågan ifrån en projektör att de har nått vägs ände eller kommer inte vidare i förhandlingar med kommun eller med länsstyrelse. Och behöver där någon utomstående part som kan sätta sig ner och ja, medla i de situationerna. Det är väl den primära uppdragen jag brukar få och där jag har sett att det ger mest nytta. Jättefint, tack Karin. På grund av den här energiutbyggnaden nu av vindkraft så blir det helt plötsligt andra möjligheter som öppnas. Kan du berätta om dem? Ja, men det blir ännu mer förnyelsebar energi som produceras i vår region och ännu bättre förutsättningar att etablera energiintensiva industrier, till exempel datacenters. Vilka är det som står och knackar på? Ja, det är ju framförallt är det de största aktörerna i världen som levererar molntjänster. Så att vi tycker att det finns ett bra erbjudande här för att bygga riktigt stora serverhallar. Och vad är det som gör oss så särskilt bra förutom just att vi har mycket förnyelsebart? Jo, men tillgången på mark, vi har tillstånden färdiga, det finns mycket mark som går att exploatera och det är tillräckligt bra kommunikationer, alltså flyg och tåg in och vi har kompetens i området.